Då gnäller Dora vidare. Aj, det känns. På natten kan en enda liten smula i sängen märkas. Inte märks smulor på dagen. Molgan finner gärna smulan under täcket. Så, bara en smula. Går ju lätt att vifta bort. Vift! Nu är det lent och gott i sängen igen. Men Dora tittar uppåt väggarna och gnyr. Mitt i natten blir det så konstiga mönster i taket. Det är roliga mönster, tycker Molgan. För det ändrar sig när bilar far förbi och lyser in. Och det kan bli olika färger. Inte som på dagen när taket är ett vanligt tak. Då klagar Dora. På natten ser rummet främmande ut. Titta! Stolen ser ut som... Som en konstig, farlig jättefågel!